Yep. Jag älskar det där. Det var inte så nära som jag trodde. Nej, nog det andra. Nej, de mesta kapellet som hade inte fått det. Så vi är i en urban environment. Oh, shit. Nej, vi kunde ju ha ödelagt byggningen på denna mappen. Du husker den där medekoppen. Jag håller på att man ska skjuta där, du. Häng dem, eller? Oh, shit. Jag står helt ändå i området. Shit. Ser du någon grönkasse? Nej. Ja, du ødela den lille fine tunnelen jeg skjøt igjen nå. I grönkassan där uppe. Ja, det. Ett äls. Pass på den där one-shoten där. Det gör den. Två grönkassa. Två. Bra att du har lagt byggningen för mig. Ja, välkom. Nope. Jag går hovedvägen. Jag hoppar upp på taket här. Du som kan, ja. Hur många var det där? Många. Ja, bara så många sköt en gång så var det många som försvann. Verkligen. Är du uppe på toppen? Mm. Jag har väl inte gått med att det är sitt 3000 damage per skott. Penetrating. Japp. Yep. Jag bara stå på taket och skjut. Japp. Jag tror det är en som är på en mitt där. Nope. Ja, oh, igen. Ta för dig. Stant. Hej, grannkassatälla. Ja. Yeah. Under mig. Yep. Trickshot. Jag ser en till grönkassa där uppe. Nice.
bomb. Du ödlar jämma till folk. Ja, bättre än att bli stift och insatt, va? Ja, men den kan ju inte komma sig in i huset. Den är för stor. Den spis bara huset. Nu är det så god en livkatter hämt, japp. Här täller jag grön kastlar uppe. Okej. Okay. Den är rätt förut för mig. Let's go då. Se på all den syra som kommer. Ja. Den prøver å skyte wingdiveren. Oh, det var mye som kom denne veien. Jep. Ja, det er en til grønkassa faktisk. Nej. Mm. Den följer inte med på han som gör mest damage på det. Tre grönkasse. Ah, shit. Nice. Jag är klar för level 4 och 3. Yep. Nej, det är Pro 20, men det är kul då. Jag fick tre nya vapen. Jag fick en ny 30 mil. Jag fick en granad launcher.